Och vi ska fortsätta med relationer nu. För danska par som skiljer sig så blir det nu obligatoriskt att göra ett skilsmässotest på nätet om man har barn som är under 18 år gamla. Dessutom så införs en 3 månaders lång reflektionsperiod innan skilsmässan kan gå igenom. Det här är en ny lag som började gälla i veckan. Det här testet som tar en halvtimme att göra går ut på att svara på hur du skulle agera i 6 olika vardagliga situationer. Som till exempel då vilken typ av sms man skickar till sitt ex om nu den personen skulle vara sen för att hämta barnet till exempel då på förskolan. Med oss här i studion TV-producent Magnus Abrahamsson som ligger bakom bland annat Skilsmässopodden och boken Lyckligt skild. Mm. God morgon, god morgon. God morgon. Och så KBT-terapeut och relationsexpert Jacqueline Jo. God morgon. God morgon till dig med. Jacqueline, vi börjar med dig. Vad tror du om det här? Skulle ett online-test som de nu då har lagstiftat om här i Danmark där man ska reflektera över sin skilsmässa, skulle det kunna underlätta och göra att vi faktiskt får en bättre relation med den vi lämnar? Alltså all förändring handlar ju om reflektion. Så att någon typ av förändring kanske man kan få till. Men om det här testet, 6 frågor, 3 svarsalternativ, man får en rekommendationsmening eller 2. Om det skulle förändra hela situationen, nej det tror jag inte. Vad säger du Magnus? Nej, inte förändra hela relationen, men det är en bra start. Jag tror att det är viktigt att göra, att reflektera. Sen tror jag att man ska ta det vidare också och gå i samtal eller liksom prata om frågorna tillsammans med varandra sen också så att det inte tar slut vid det där och det är klart. Så att ett online-test räcker inte riktigt? Nej, man behöver mer. Det är en början tror jag. Mm. Men reflektion kan ju vara också att man ändrar sig. Kan det här rädda äktenskap skulle du säga? Nej, eller ja, det kanske det kan, men jag tror att det är absolut inte det som är syftet för att man gör det här för att man har bestämt sig för att skilja sig och vill ha en bra skilsmässa gentemot inte minst sina barn. Mm. Vad tror du skulle det här kunna vara ett sätt att få människor att kanske omvärdera och rädda äktenskap istället? Nej, det tror jag faktiskt inte. Men det som tillhör här är att de här 6 frågorna är ju obligatoriska. Men det som jag har sett i min research är att man har ju tagit fram det här från forskning via Köpenhamns universitet. Under 5 år har man utvecklat det. Och det finns mycket mer än bara de här 6 frågorna som dock inte är obligatoriska. Det handlar om 12 interaktiva, alltså webbaserade utbildningstimmar. Man kan få se olika case, olika scenarion, hur man kan kommunicera, hur man kan bete sig, göra massa övningar. Om man sätter sig in i det materialet som erbjuds gratis, då tror jag absolut att en förändring kan ske. Men det är inte obligatoriskt? Nej, det verkar inte som det, i alla fall inte med den infon jag har fått. Mm. Men är det upp till staten att vara relationsexpert? Vad säger du om det? Nej, men jag tror att det är upp till staten att hjälpa folk att kunna utveckla sina relationer och framförallt att liksom ta hänsyn till barnens bästa. Mm. Magnus, jag tänker, du har varit väldigt öppen med er skilsmässa. Ja. En sån här typ av test, vad hade du tänkt om det när ni skilde er? Jag vet inte vad jag hade tänkt då, men jag skulle faktiskt tycka att det hade varit bra att vi hade gjort det då. Jag tror att det hade varit bra som början och jag tror också liksom det andra materialet och att vi hade varit mer liksom noga med våra samtal utifrån det materialet. Jag tror att det hade varit bra. Mm. Om man tittar på att det är en lag som säger det, är det bra att det är en lag som ska lösa detta? Ja, men det kanske behövs en lag för att man ska komma igång och förstå saker och ting. Och jag menar, staten ska ju tillhandahålla, behöver inte vara relationsexperter, men de ska ju tillhandahålla hjälp för par och barn inte minst. Med era erfarenheter från 2 olika håll här, hur får man en skilsmässa att vara så osmutsig som möjligt eller att vara så bra som möjligt för alla inblandade? För det är ju ett antal personer. Vad skulle du säga? Hur lång tid har jag på mig? Kör! Det är ju så här, kommunikation är ju jätteviktigt och att man är öppen och kan se vad problemet är. Att det handlar väldigt mycket om sorg. Att man byter ut den här ilskan och liksom hatet mot sorg. För det är faktiskt det handlar om egentligen. En grund, sen kan jag prata i 2 timmar om det här, men det hinner vi inte riktigt. Mm. Jacqueline, vad säger du från ditt perspektiv? Jag tänker att det är det som är problemet. Att kommunikation är det som jag också tycker är lösningen. Men par har ju oftast problem med att kommunicera. Det är därför man går i parterapi. Men många söker ju alldeles för sent. Det är nästan omöjligt skulle jag säga att lyckas vända en relation som är på väg ut för att paren kommer när de egentligen redan, de har redan kommit till sådana stora konflikter att de är på väg att skiljas. Men kan det inte vara värt ändå att gå och träffa någon och prata? Även fast nu säger vi ska skiljas, fine, men vi, för att få det bra så vi kan väl prata åtminstone? Absolut, och liksom kunna prata tillsammans med en tredje part.
det neutraliserar ju ganska många känslor. Man kan få lite perspektivskifte, man kan få hjälp. Hur ska vi gå vidare både känslomässigt men också praktiskt? Det tycker jag är någonting vi borde införa istället för ett test. Det praktiska? Ja, att man får ett samtal, att man erbjuds någon form av liksom samtalsterapi. Det är dock inte så kostnadseffektivt. Jag tror inte att staten skulle tillhandahålla det 1-3 timmar för alla som skickar in en skilsmässansökan. Men i min drömvärld så skulle det vara så. Mm. Men, och samtidigt, de flesta kommuner erbjuder ju någon form av parterapimöjlighet. Så att det finns väl också? Ja, absolut. Det finns ju familjerådgivningen. Så man kan ju söka sig dit själv. Men problemet är att de som verkligen har det här behovet kanske inte är de som tar den hjälpen. Så om man skulle införa att det var obligatoriskt så får ju alla den hjälpen. Och Magnus, du har ju reflekterat kring det här på olika sätt, både i bokform, poddform. Vad skulle du säga, vad har det här perspektivet skänkt dig? Alltså tiden, vad tänker du annorlunda kring? Vad hade ni kunnat göra annorlunda? Vad gjorde du bra, vad gjorde du dåligt? Ja, absolut. Det är massor med saker som jag kunde ha gjort bättre. Och sen tror jag också att det är märkligt att nu gör jag den här podden tillsammans med min flickvän. Jag tror att vår relation fungerar bra mycket bättre tack vare att vi håller på att älta de här sakerna hela tiden. För det rör ju relationer, det är ju inte bara separation utan det är hur man ska hålla ihop ett förhållande också. Mm. Blir ni inte trött på att älta? Jag tycker man älta lagom länge. Jo, nej, faktiskt inte. Jag tror att kommunikation är superviktigt. Det är det som är ältande, liksom, att prata och ta upp ämnen och ifrågasätta saker. Och en annan fråga då, när det handlar om skilsmässor när barn är inblandade, ska man hålla ihop för barnens skull, vad säger ni? Nej. Nej, inte, det var klart. Därför att jag tycker så här, det finns inget barn blir lyckligt av att ha olyckliga föräldrar. Nej. Och de blir lyckligare av att ha separerade lyckliga föräldrar än två som lever ihop för deras skull. Är det så? Jag tänker, barn behöver en trygg miljö, en positiv miljö. Så finns det massa konflikter, det är destruktivt, då är det betydligt mycket bättre att gå isär. Mm. Sen finns det ju par dock som tänker så här, men våran gnista har försvunnit, kärleken är borta, vi funkar bra och det kanske underlättar liksom för våran vardagsmiljö, barnens vardagsmiljö om vi håller ihop ett par år. Sådana par har jag också träffat. Det kan jag tycka, det är helt okej om man tycker att det är ett bra beslut från båda håll, men det är oftast inte någonting som håller i längden. Jag tänker, du som jobbar med på det sätt som du gör, hur många är det som vänder sig till er med detta? Finns det ett behov av detta att prata med? Absolut, det är det. Och jag tror att jag fick en fråga förut. Vad vill folk? De vill prata om det, de vill berätta sina historier. De vill liksom, genom att beskriva det du är inne i så får du nästan hjälp av det. Liksom. Det är inte så att man kan ge svar, gör sig och så, utan berätta. Så sensmoralen här blir helt enkelt kommunikation? Mm. Till och med i online-format. Tack så mycket båda två för att ni kom. Tack. Nu ska jag ta